Mark var han som typ, när jag gick i gymnasiet, lärde mig. Hallå där vänner, jag befinner mig just nu i Orsa och befinner mig på inspelningen av Morius med mera. Det är ett program som går på SVT där Morius, för i övrigt min före detta granne, tar med sig massa artister till Orsa och så får de spela i det här tältet som är här bakom. Och så filmar man det som en konsert. Det här är lite en annan produktion från vad ni har sett tidigare. Det här är vad man kallar för en OB-produktion. Det vill säga att man har en sändningsbuss och man har kanske 5-6 fotografer som står och filmar samma sak samtidigt. Som Idol och Let's Dance och alla såna här produktioner är det man kallar för OB-produktioner. Som står för Outside Broadcast, om någon vill veta det. Så planen är i alla fall att vi ska filma lite folk här, lite artister, bland annat bröderna Norberg kommer komma hit. Och så tänkte jag liksom visa upp er hur sändningsbussen ser ut och hur det ser ut in i tältet och allting. Så jag tror att det kan bli riktigt, riktigt trevligt. Ja, nu ska vi ta en liten ankomstbild här med bröderna Norberg som försöker komma i här i båten. Vi får se hur det går. Jag ska åka med följebåt och filma dem, ja, med en annan båt medans de ror i sin egen båt. Ja. Det såg skitbra ut! Det är alltid sjukt läskigt att hoppa omkring i vattnet när man har den här jäkla kameran alltså. Jag tänkte att vi tar och går in, för där inne håller de på att repa just nu för fullt. Se vad som händer där inne. Man ser verkligen här att det är utsidan på ett cirkustält. Och här håller de just nu på och repar för fullt. Jag tror att det är Tommy Nilsson nu som håller på och repar. Totalt sett så finns det 5 stycken kameror här inne. Varav den längsta och största kameran, det är den här rackan. Det är en kran. Och det är den här killen som kör den. Tjena. Den är liksom lite radiostyrd, vilket är lite festligt. Så att man styr den här nere. Här styr man om den ska svänga höger eller vänster eller liknande. Och sen så har den till kontroll här på den här sidan. Och på den sidan så styr du om du ska zooma in eller ut eller inte. Och sen så överförs alla signalerna via den här rackarns boxen. Och sen så längst ut till kameran där borta. Här så har man en kille som man kan tro egentligen kanske... Ja. Inte kan så mycket, men han är egentligen skitbra på... Det här är en av de bästa närbildsfotograferna och typ kransfotograferna i Sverige. Det här är typ det bästa med hela jobbet, att man får köra golfbil. Av någon anledning så är det dubbelt så roligt att köra golfbil som att köra riktig bil av någon anledning. Hej! Nu är planen i alla fall att vi ska ner på byn här i Orsa och filma en liten scen där Kalle kommer att hämta någon som ska hämta. Oj, här är det ett helt barnagäng. Gå här. Och vilka kids där. Tjenare! Nu åker vi förbi min gamla skola. För känner du? Ja, nu är vi framme här och det vi ska filma det är egentligen att Kalle kommer och hämtar upp en gäst och sen så har vi en liten GoPro-kamera-rigg här som ni är vana vid att se sedan tidigare. Så jag kommer sitta i en bil framför i bagageluckan och filma bakåt. Så, nu är liksom kamerorna igång där. Kalle och Lisa Nilsson har hoppat in i bilen och jag ska då åka i bagageluckan här. Det blir min ride. Så att, ja. Yes, vi har fått en situation här, det öser ner vatten, det regnar så jäkla mycket så att man typ nästan regnar bort. Jag har ju en sån här fin regnjacka, men tyvärr inga regnbyxor. Och då har personen som står bakom kameran här nu som inte vill synas i bilden under några som helst omständigheter för att hon är extremt hemlig så därför kommer jag inte ens filma henne. Men jag kommer säga vad hon heter. Jag kommer inte säga vad hon heter. Men i alla fall, hon kom precis med en idé här, att man måste typ täcka mina byxor. Så då får jag plastpåsar. Vet inte hur bra idé det är. Vad tycker du? Jag tror det är en toppen idé. Har du prövat det här förut, undrar jag? Ja, in med fötterna. Så.
Men ser det här verkligen, är det helt moderiktigt det här? Det är skit, det är skit. Du kan ju nästan sälja den här. Men vänta, gaffar ni nu? Ja. Gaffa, det här känns inte, det här känns som en väldigt permanent lösning. Ja, men det är det. Okay. Right. I mean, tack så mycket. Nu har jag fått en specialdesignad klädkollektion här på mina byxor. Ja, nu när vi väl har kommit ut här och jag har på mig mina fina byxor, så är det ju självklart att då slutar det regna. Så att, ja. Jag har i alla fall ett par snygga byxor för framtiden. Men nu åker de faktiskt av. M-I-C-I-T. M-I-C-I-T. Mysigt. Mysigt. Är chi, är det verkligen en bokstav, undrar jag? Ja, det är väl minst den i alla fall. Det är minst. Ja, det är sant, det är sant. Ja, så nu får vi hänga här i bilen tills det slutar regna. Det här är den kameran som jag använder när jag filmar och reser mer nu. Och ni ser att den är ganska stor. Och framförallt så väger den sjukt jäkla mycket. Jag vet inte riktigt hur mycket den väger, men den väger kanske typ en 13 kilo om jag ska gissa. Anledningen till varför den är så otroligt tung är dels för att den är lite gammal, för att den levererar sjukt bra kvalitet, men också för att optiken, som är hela den här främre delen, kan liksom zooma in väldigt, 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 väldigt långt. Den här delen är batteriet liksom. Här är själva kameran. Hela det här kamerakittet tror jag kostar ungefär kanske 400-500 000 kronor eller något liknande. Och bara optiken kostar 200-300 000. Jag gillar egentligen inte den här kameran så jättemycket. Jag tycker att det finns både bättre kameror som dessutom är billigare. Men man får komma ihåg att den här är ganska gammal. Och jobbigast utav allt, det är som sagt att de är sjukt jäkla tunga. Ja, som ni kanske hör så pågår det för full inspelning in i tältet. Men jag har fått lite dödtid och har lyckats hitta en sån här segway. Som jag nu på något sätt försöker köra, men det går lite små risky kan jag säga. Och nej, hinder. Svårt att försöka. Nu har jag ändå fått in stylen på något sätt. Tycker ni att det ser bra ut då? Ja. Vad får jag för betyg om ni ska betygsätta mig? 10 av 10? Ja. Kanske 8 av 10. Ser ni vilken snits jag har fått in eller? Det är fast steadicam på den där. Ja, det här är nästan som en steadicam. Movitz-gänget är på. Frågan är hur det går att ta sig upp för den här trappan. Nej, jag känner att det är ingen idé att försöka, för det kommer bara sluta i disaster. Det kanske inte riktigt ser ut att vara mycket för världen, men här inne är liksom själva sändningsbussen. Det ser typ lite ut som en vanlig lastbil, men här inne sitter så här bildproducenten och skriptan, och så har de en stor monitorvägg med alla kamerorna. Så jag tänker att vi tar och kollar in hur det ser ut där inne. Och det här är en ganska liten buss, men ni ser att det finns 3 platser här, och Mark är fortfarande här. Tjena! Tjena! Lite kul för att Mark och jag, vi har jobbat skitlänge, eller det var skitlänge sedan vi typ så här jobbade första gången. Mark var han som typ, när jag gick i gymnasiet, lärde mig hur en sån här bildmixer funkade och sådär. Och vi gjorde, vad hette programmet som vi gjorde? Det var väl Nattliv eller någon av de där Ingen och Vindpengar-programmen. Ja, och om ni inte vet vilket Nattliv är, så är det det... Hej Niklas, vad har du för svar till mig? Töll. Jag har mensvärk. Ja. Yes. Så här sitter liksom, bildproducenten sitter här. Och sen så här har han tänkt till exempel, ja men klippkamera 4 nu. Klippkamera 5 nu. Klippkamera 2 nu. Och då sitter Mark här och klipper hela tiden. Och sen så hör fotograferna ut i tältet i så här headphones som de har, vilken kamera det är som ligger ute och vilken kamera det är som ska komma ut härnäst liksom. Det verkar rätt tyst när man är i tältet och så, för ingen hör ju det här som är i hörlurarna. Utan det verkar bara som att allting flyter på, men det är ju väldigt planerat oftast och så. Och för alla som sitter där hemma och tittar så tänker man oftast inte på att det är en sån här stor produktion. Nu är vi klara för idag med inspelningen, men jag och Batten här, vi har tänkt att vi ska dra iväg och hämta upp typ en av mina bästa vänner. Hejdan Julius! Hej Captain Riley! Som du numera heter. Det här är typ min bästa kompis Julius Aspman. Vadå typ? Okej, nu är det så att batteriet, det dog faktiskt. Jag har lite batteri kvar. Men vi har tagit oss till Björn nu för han har batterier.
Så, nu har vi batteri. Får jag på riktigt 200 spänn? Det blir ju mindre farligt ju hårdare grepp. Nej. Jo, det är så. Det där. Och särskilt om du är barfota. Okej, du får 50 spänn. Det är inte en stark ström, Danne. Gör det. Ta i den då. Inget, ju. Men du var ju inte på det, du nuddar ju inte. Ta i den nu. Nej, åh. Gör det. Man får panik. Gör det, Daniel, gör det. Ja, nu gör det. Jag har sett hur det känns. Jag räknar till 4 och så gör det. Okej, varför vågar jag inte? Jag var så nära nu. Ja, det är ju så. Okej, det är jag. Det här var ett antiklimax. Hej! Det här var ett antiklimax. Jag hör ju att det klickar. Du måste känna en underskott. Det känns... Varför är det här jobbigt? Det är faktiskt en bra fråga, ja. För det är ju inget farligt nu man väl gör det. Men gör det bara. Det här var lite starkare faktiskt. Okej, Daniel, gör det nu. Och då kom det? Ja, det kom. Daniel, gör det nu. Du måste sätta handen i backen. Okej, den fegaste av oss alla nu, Björn Daniels, Orsas fegaste människa. Han ska nu göra det. Jag får ju också. Men jag fick väldigt liten. Vad händer om jag nu tar och håller tag i gräset på den här sidan? Aj, du blir starkare på den. Det gick Shit, den där. Nej, men det är inte bra, man kan få hjärtattack av det. Det tror du startar det. Okay. Oh baby, give me one more chance. Jag är blind på vänster öga. Det där sticker till så mycket mer. Det är det sjukaste, så fort man tar tag i marken så gör det så jättemycket värre. Don't try this at home. Tack i alla fall för att ni har tittat på den här lite mer teknikiga vloggen. Se till att skriva en kommentar vad ni vill se mer av. Tumma upp, vore superschysst om ni gillade klippet. Spana in de här två andra videosarna om ni vill kolla på något mer. Och glöm för guds skull inte att prenumerera. Ha det bäst!